Kom igen nu. Den är tung. Det är mycket lön på den i år. Jag har så här jättekomna problem. Vi har en instruktion om vi ska säga 2, 4, 6, 8, ja det är ett par peter av oss. Har vi ingen förlåning som vi säger att vi ska göra det? Axel kommer med sig så här bra. Ja, det är det.